Hej, jag heter Birgitta Tamminen och jag bor för tillfället i Torneå på finska sidan men arbetar i Haparanda på Arbetsförmedlingen på svenska sidan. Däremot så har jag också ett kontor på finska sidan vilket gör att jag är en sån här hoppande gränsbo. Så jag far över gränsen varje dag och många gånger över dagen. Så jag är en Sverigefinne även om jag nu har flyttat till Finland. Men jag är född uppe i Kiruna. Och jag har spenderat min barndom i Övertorneå som då ligger 7 mil norr om Haparanda. Och mina föräldrar kom båda från Finland. Suomen kielen olen oppinut kotona puhumalla. Eli äitin kanssa on aina puhuttu suomea ja siskon kanssa sitten, mulla on 3 vuotta vanhempi sisko, niin siskon kanssa on aina puhuttu ruotsia. Sen har jag alltid varit väldigt språkintresserad och engelska språket har alltid varit en passion. USA var på den tiden då det stora drömlandet och dit åkte jag också faktiskt 1 år i gymnasiet när jag gick mellan 2:a och 3:e årskurs. Då tillbringade jag 1 år i South Carolina. Jag kommer ihåg att första året jag kom hem därifrån så frös jag. Det var första gången jag frös på vintern. Men det har nu återigen återhämtat sig så att man vänjer sig snabbt vid klimat också. Så efter de här gymnasietiden så jobbade jag lite grann på svenska sidan och sen träffade jag min då blivande man som bodde i Finland. Och vi har ju någonting som kallas för tvärgifte här där man gifter sig över gränsen, eller pojkina inte på finska heter det. Och då blev det så att när jag skulle fortsätta mina studier efter gymnasiet, alltså då sökte jag mig faktiskt till Uleåborg och Uleåborgs universitet. Och jag for från Sverige till Finland för att läsa svenska. Och det tycker kanske inte alla är så där jättelogiskt. Det tyckte faktiskt inte heller Hans Majestät Konungen när vi träffade honom på universitetet i Uleåborg 1994. Han var där på besök med Ahtisaari och det var kronprinsessan Victorias första utlandsbesök. Och då besökte de Uleåborgs universitet. Och kungen sa till mig att kan man studera svenska i Finland? Och det tyckte jag var lite konstigt sagt utav någon i hans ställning. Men Ahtisaari sa att ja, naturligtvis. Man kan studera svenska i Finland också. Så att han räddade liksom den här situationen lite grann. Tvåspråkighet är någonting som är naturligt. Och det är någonting jag inte kan tänka mig att vara utan. Jag skulle känna mig väldigt halv om jag inte hade min tvåspråkighet. Man lär sig vissa saker på det ena språket och andra saker på det andra. Och för mig är det så att jag räknar. Man märker att mitt skolspråk är svenska för jag räknar på svenska. Börjar jag räkna på finska så då blandar jag bort mig och sen börjar jag räkna på svenska. Men mitt känsloliv är finskt. Så att jag svär på finska, jag gråter på finska, jag skrattar kanske mer på finska. Och jag vet att mina studerande och elever vid Uleåborgs universitet de sa till mig, det var en tjej som sa till mig att vet du Birgitta att du låter mycket trevligare på svenska än på finska. Så att det har kanske också någonting att göra med personligheter. Att det är inte bara liksom hurdan du är som person utan språket gör dig också till en annan på ett visst sätt. Att man kanske har lite andra attityder eller andra saker som man visar när man talar det andra språket. Och det är ju egentligen ganska intressant. Men som sagt för mig, jag har enbart haft fördelar av att kunna språk och med tanke på svenska och finska som är så totalt olika som språk som de är. Så det finns inte många som har de här kombinationerna. Och i stort sett var som helst så kan du få jobb bara om man tänker att du bor i Finland eller i Sverige så kan du få jobb för att du kan det andra språket.